Vad är det bästa med fackliga uppdrag? Jag säger människorna. Möjligheten att kunna påverka. Ja, absolut. Möjligheten att kunna påverka. Föra medlemmarnas talan. Being able to make an impact and see change. Jag tycker att det bästa är att få vara delaktig i hela organisationen också. Verkligen. Det finns ingen på företaget som har så bra koll på organisationsscheman som jag. Exakt. Man hamnar lite backstage. Ja, exakt. Så känns det. Beskriv det fackliga uppdraget med en annan titel. Non-corporate HR. Det var snyggt. Senior problem solver. Ja, den är bra också. Den skulle jag ta. Inte exakt likadan. Nej. Jag skulle säga the problem solving assistant. Ja, precis. Och assistant eftersom att man är en lagarbetare. Alla hjälps åt liksom. Ja. Själv är jag ett senior bollplank. Vad menar du med det? Folk gillar att prata med mig. Ja. Ska man kunna säga medlingsansvarig? Mm, ja. Absolut. Mm. Verkligen, för man fungerar lite som en medlare typ. Ja. Ja. Vilka egenskaper är viktiga som förtroendevald? Lyhörd. Mm. Att man är förtroendeingivande. Absolut. Skinn på näsan. Lite rättspatos gör ju inte något om man har. Nej. Nej. Villighet att lära sig. Ja. Ja, exakt. Jag skulle säga att man behöver inte ha alla egenskaper från början. Utan man får egenskaper sant. Under tiden. Sant. På grund av allt stöd man får. Ja. Med rätt mindset så... Exakt, man måste vara engagerad. Ja, du växer uppdraget. Mm. Mm. I think if you're motivated, that's the most important part. Yeah. Everything else you can learn. True. I agree. You have to be engaged. Yep. Vanligaste frågan från medlemmar. Hur stor blir potten i år? Mm. Ja. Vart hittar jag mitt anställningsavtal? Ja. Lön och blir jag av med jobbet eller inte? Arbetsmiljö är ganska stort också hos oss. Vi har rätt mycket aktivitetsbaserat kontor. Hybridmodeller och så vidare. Ja. Anställningsform. Yeah. Mine is usually, when do we get a kollektivsavtal? Yeah. So, yes, very soon. After that, they will always ask about the lönerevision. Hur många medlemmar företräder ni? 80. 80? 800. 3050. 2900. Mm. 200. Drygt 2000 här. Hur känns det att få kollegornas förtroende? Amazing. Stort. Fint. Det känns bra. Häftigt. Ja, ärofyllt uppdrag skulle jag säga. Mm. Jag sträcker lite på sig. Favoritparagraf i medbestämmandelagen? Ja, 11. Jag tror jag 11. 11 får vi nog säga då. 19 tycker jag är bra. 19 är bra. Ja. Nu vet jag inte om ni hittar på eller om ni... Nej. Ni kan inte dina paragrafer? Jo. Jag skulle säga 20. Det är klart du kan. 20. Måste man gilla konflikter? Nej, det måste man inte. Man måste gilla att lösa dem. Helt rätt. Ja. Man ska våga bemöta dem. It wouldn't work with Swedish people if they had to like it. No, exactly. So definitely not a requirement. No. Man måste vara modig. Ja, håller med. Och våga acceptera att det finns konflikter. Vilket stöd får du i ditt uppdrag från unionen? Allt jag behöver i mitt uppdrag. Allt man behöver lite till. Det jag behöver och det jag ber om. Ja, framförallt det jag ber om. Alltså. Jättemycket. Utbildningar, ombudsmän, jurister, över allt stöd. There's always someone to answer your question. Yes. Yeah. Always. Fackligt uppdrag. Karriärbroms eller karriärboost? Det beror nog på. Ja, det borde verkligen vara en karriärboost. Tyvärr är det nog inte så på alla platser. Det ska alltid vara en karriärboost, men alla har olika förutsättningar. Så det kan vara tvärtom. Men jag skulle säga, för mig och många andra som jag känner så har det varit en karriärboost, definitivt. There's definitely challenges that come with it. Yeah. It's not an easy boost. Exactly. But it is a boost. Chefen, motpart eller medpart? Medpart då. Medpart. Det beror på dagsformen. hos dig eller chefen? Båda. Hur många medlemmar behövs för att bilda en unionenklubb på jobbet? Fem. Ja. Det är inte så många. Nej, det är inte så många. Men det är allt som krävs. Skulle ju vara roligt om vi har fel. Ja. Alla säger ju fem. Vi är självsäkra på det. Ja, fem är det. Hur känns det att ha en alldeles egen lag i förtroendemannalagen? Tryggt. Bli tryggare, ja. Tryggare, ja. Stort stöd. Yeah, it's extremely important.
Den här var rolig. Fyll i meningen. Utan förtroendevalda. Ingen ordning. Ingen bra. Ja, jag skulle säga. Jag skulle instämma. Ingen bra. Inget medbestämmande. Ingen bra dialog med medarbetarna. You lack a voice. Less democracy. Ja, less democracy. Yeah. Less transparency. Ja, ja, verkligen. Vilken förbättring på jobbet är du mest stolt över att ha bidragit till? Alla framgångsrika förhandlingar där man har lyckats tillvarata medlemmarnas intressen. Varje gång en medlem kommer och säger att han eller hon är nöjd och att man har gjort ett bra jobb. Och även när de kommer och berättar att de tycker att det man gör är viktigt. Mm. Mm. Ja, jag har ett exempel. Vi hade väldigt kalla arbetslokaler. Och efter jag blev förtroendevald så lyckades jag komma överens med chefen att vi ska höja temperaturen, fixa värmeelement och fixa massa rörelseprogram. Och det uppskattades väldigt mycket. Jag blev ganska stolt här om veckan, för då kontaktade vår HR-chef mig och förklarade hur otroligt värdefulla vi i klubben och styrelsen är för företagets fortsatta snabba tillväxt. Och det hade jag inte tänkt på, men då blev jag stolt. Och glad. Jag inbillar mig i alla fall att våran arbetsgivare har blivit mer transparent och ger mer information till de anställda överlag. Mm. Så verkligen. Det känns bra. Vad är den finaste uppskattningen du fått från en medlem? Kärlek. Kärlek. Du lovebombad hela tiden. Ja. Fortsatt förtroende. Ja, fortsatt förtroende år efter år. Det är... En varm kram har jag fått. Mm. Till och med. Det är bra. Mm. Den bästa belöningen, det är när en medlem hör av sig och säger att det var en stöd som fick dem att våga ta det där steget, testa på någonting nytt. Mm. Att jag hade ett ärende med en konsult och han sa oavsett utfallet så kommer jag vara nöjd på grund av ett goda bemötande. Och det kändes så härligt. Mm. Kan ni rekommendera fler att ta ett fackligt uppdrag i unionen? Och då tänker jag att vi svarar på tre. 1, 2, 3, ja!